Är det typ de när jag skriver i landet? Till oändlighetsmobilen. Thank you.
det är inga speciella fästningar, alltså det är bara att gå in och stötta på honom på tillbaka. Nästa station, Sandhem. Sandhem? Sandhem. Det är Sandhem. Alltså Sandhem är ju typ 14-14. Sandhem. Alltså jag har inte sett hur Sandhem ser ut. Hoppas ni får det trevligt. Ja, alltså typ om några år får du följa med till det här, jag. Fan, då blir det party på riktigt. Jag tror att jag inte lägger lite mycket. Och nu försvinner typ mottagningen och så står det sändningen och brukar vara bort en senare. Vilken tur ni har. Vadå tur vi har? Ja, det är tågresan. Ja, det går fint här. Det enda hon sa det var att vi skulle slänga flaskorna i soptunnan sen och inte på perrongen. Jag sa det är klart att vi gör det. Precis.
Som nu har snart första öronen sluntit ner. Vad läskigt det blev. Det är en bana 44. 44 kvällen som har kvällt 44 öron. Jag bara, vad? Det var sketigt här. Alltså shit. Bäst att hela resan är att jag ska hålla i telefonen. Att dricka på ölen. Ja, att dricka på ölen. Tåget. Jag har en egen. Absolut måste trycka ut hunden när man två år kan jag åka på. Det tycker jag alltid. Hej Camilla. Hallå tjejen. Afro. Alltså det var lite av en blunda små. Det ser ut att kunna ta till det, så att det blir, jag har i burgeten nu, benar på tåget. Ja, och det köper jag. Ja. Nej, så, ska du åka tåg? Jag tror du ska hitta bilen. Om man har kommit så mycket. Ja. Ja. Men då är det en fixat i sin hemspott i tåget. Ja, du tror att det inte ska till Växjö. Ja, ja. Ha en trevlig resa på båten. Ja, möjligtvis att hon rasar upp till... Jag som är kapten. Fan vad coolt, Tobbe. Ja, så alltså, nu är det middag. Är det idag eller igår? Ja, eller i halv dag? Det är festen. Det var med bara det som skulle åka. Jag tror det är 10 personer. 10-11 personer. Det är inte säkert, jag tror. Så. Ja. Oh. Jag såg rätt och sen så rätt till bord. Alltså, jag gillar mina böcker. Alltså, det ser ut som att jag vill ha. Ja, men jag har alltså, jag lovar ju håret öra bakom allt håret. Nej, för jag måste inte säga vad vi ska veta. Ja, jag ska åka bil sen. Jag tänkte på det. Varför ska du sätta oss ut bakom tåget då? Vi menar på bussen. Och frågar hur jag jobbar. På bussen, då är det för en kalas. Då ska vi inte gå nyktra. Fast jag har vatten för mig också, så jag kan dricka typ i mellanbörden. Och sen har vi typ kexfrukost. Jag är en jävla massa glass just nu. Det kommer bli awesome. Jag är med igen när vi åker under min linad. Ja, men jag tog en hund med. Han tog en jävla kina för att gå. Ja, men jag såg ju det till dig. Jag tog upp den. Jag har dött med den alla. Ja. Men det ska inte ge den. Ja, det hörde inte du då. Nej, satan alltså. Ja, då tog jag bara ju tre. Och jag har två powerbanks med mig, så jag ska nog fan klara mig igenom den här resan. Och sen blir det att man kommer in i taxin. Ja, men den är ju billig. Ja, då tar vi den också. Precis, och sen när vi kommer därifrån så är det typ 10 000 kronor fattigare. Just buss. Fan, är det hårdare? 20. Ja, då tar jag. Jag trodde det var du som läckte ut dig så. Ja, då tar jag. Du får ju tre. Jag fick ja, då tar jag ut 400 då, så att man... Eller är det inte illa? Det är inte ja. Nej, exakt. Jag tänkte så vi ställer ja. Ner dem. Ja, jag har ju inte fått reda på det från varken fram eller sås eller någonting. Jag kollar på mig. Jag fick höra tips om att den här ölen ska tydligen vara bra. Eftersom han var så jävla, han var ju glad som fan. Är det skummjölk? Vi kör att gå rätt till. Oh ja, så är det ju. Ja, så räcker det i håret och märkerna sitter.
man kan ladda på bussen. Måste jag ha dubbla laddningar när jag har laddat. Åka av. Den är asgod. Ja, jag har här fattat något att göra. På bolagen, fast det började bära på. När jag såg att de hade flaska. Och de var lika dyra på flaska som på bok. Så jag tänkte... Ja, men om
redan för att Vettel kommer ju, båten kommer ju med andra passagerare, alltså med folk i. För jag vet ju andra som kom till båten igår. Oh, ska vi börja där? Fräska vatten? Nej, ja. Man kan inte ens gå till mig i andra öronen. Då ska vi redan med och bada. Vi kan bada i sjön där på bryggan. Jag vill se när du hoppar in flaskan. Flask. Alla tar, vad ska du torka det? Ja, men jag tar en begagn av en växel. Eller så springer man fram och tillbaka när jag ligger upp på kajen. Jag luften torkar. Vad tar du om du torkar? Nästa station, Mullsjö. Mullsjö. Haha. Jag åker tåg nu eller? Ja, vi åker tåg nu och sen så när vi är nere så ska vi vänta på bussen som går 10.55. Och då är det törnby fast på bussen och då kommer vi gå live igen. Så att det kommer vara live på live på live på live på live på live. Fy fan vad live det blir idag. Till slut så kommer jag springa när jag ska sända live. Nej men det gör jag. Hej Sofia! Eller så blir det att man går på, kommer på bussen, typ sätter sig i... Är allt bra så finns det rätt position och sen bara... Oj, just det. Rölu var typ stendäckad efter två år. Mamma. Hej, Cissi. Vinnar. Bor du långt ifrån Stockholm? Ja, alltså... Jag tror, alltså, om man åker egentligen hemifrån mig så är det typ 4-5 timmar. Så det är lite. Hej gudman, är det bra? Har du en kryssning eller? Vill du ha grumlet? Ja. Vill du ha grumlet? Nej, jag är med glas. Nu ska vi käka riskåpen. Vad har du fått fram med frågorna? Det är det puffande. Spinner på en annan band. Bostad. Ja. Ja, allt är bara bra här. Hoppas ni får en jättekul paket. Ja, det hoppas jag med. Ni kommer bara dyngraka innan ens bussen går. Haha, nej. Fan, så full är jag där. Jag var inte på en. Och jag dricker den här över helt sakta. Så att, ja. Jag har typ kommit halvvägs. Ja, det har jag inte ens jag utan. Jag har precis uppfattat. Men jag dricker lite lugnare för att jag har starkare procent än vad rödluvan har. Så rödluvan kommer inte handla så mycket mindre. Alltså på procenten och dricker mindre alkohol. Jag kan ju bli lite fullare bara för att jag har högre alkohol. Så. Men jag har också en sån här. Ska du byta sån här mot Madina? Du sa att det var god. Jag tror jag köpte 3 eller något sånt. Jo, 2-3 tror jag. Ja, och sen så tog du typ i Skåne eller? Nej, jag bor i Dalum, jag i Västra Götaland. Medan båten går, haha, och då är vi nog framför. Och sen så köpte du en sån här? Ja, jag köpte en gård. Det var nice som samlas. Fast jag är inte så förtjust i det här. Man tänker på tiden. Ja, men vad är klockan? Någon 9.43. Ja, då är vi framme där som resan
alltså tåg, buss, båt, sjöfart. Alltså fan, man ska ta med tåg, bussar, bilar och sjöss. Ja, men de har ju samfunnit på de samfunnit.
Ja, men det är ju som om du tar, du vet, en sån här typ 2 liters flaska med cola, dricker den till hälften och slänger in Mentos. Men det är inte kul. Den pushar så förbannat. Jag såg att jag köper på. Jag köper på. Nordic Wellness. Det är ju sen träning. Ja, Nordic Wellness är istället för Sportlife, som de hette innan. Ja. De gick ju... du är rätt långt kvar. Alltså, nu är vi snart i... Alltså, nu är vi snart i Jönköping, tror jag. Avsnittet på tom från höger sida. Nu får vi sitta kvar här, så vi vet om vi ska gå av höger eller vänster. Shit, alltså. Jag har gjort. Men då ser vi inte så mycket ut, va? Ja, nästan här. Ska vi sitta så? Vi sitter över fönstret. Nu ska vi säga hur lång tid det tar. Nej, det är snart. Vänta nu. Nej, för en, om du tänker på den tiden som står på tavlan, då står det ju 10.52. Minus en timme. Nu är det en timme klart på att gå ifrån Jönköping. För att det går ut 10-10 i en enda gång. Eller... ja. Så... det blir nice.14 timmar, men så har du 6 timmar du kan typ
alltså vandrar omkring. Ja, visst gjorde alltså, det. Ja. Och det är rätt många timmar. Ja, ja. Men, alltså då kan det ju bli att du typ, alltså, går och tar... Ja, det låter ju på matbil. Ja, visst, det är lite. Jag tror det är någon guide i mig. Ja, så, det brukar ju alltid vara så. Precis, ålpölar glider. Det svänger ju så jag bara... Det svänger. Hela därifrån måste komma till det här. Det är ju bara en skapana. Tjena, katten. Det svänger. Alltså, nu tänkte jag med på djungel. Kom om, katten, det svänger. Jag funderar på om vi kommer att avsluta live när vi går av och så kommer jag snart lite mer efter jag går av. Jag tror det blir lättare, för jag måste stoppa ner ställning. Ja, precis. Jag vill inte ha den. Nej, alltså ställningen kan vi lägga här. Nästa station, Bankeryd. Fan, det är en bra Bankeryd. Det låter väldigt kul. Ja. Bankeryd. Alla är jag som inte är här kvar. Ja, nej, men alltså, jag har aldrig åkt tåget här, så att Bankeryd var bara fast. Lite roligt måste jag få. Jo, men alltså, det, alltså, man tänker att alltså, här i Västsverige, att de har alltså, coola namn alltså, på städer. Men alltså, åker du ner typ, alltså, Skåne-regionen, då har du ju... Där om något har du ju konstiga namn. Typ Ängelholm, Hässleholm. Eller som vi brukar säga, Hässlehulla. Tommelilla. Sankt Olof. Ja, Trellehulla. Lund. Lund. Där låter det fast av. Det blir inte mer till Jönköping och Skrin. Nej, vi har åkt för långt. Jag får ta in unge i taget, sen har jag två tvillingar som är ett år yngre nu, så jag får ta in åt gången här nu. Vi fattar oss ordentligt, det gör vi. Men det är fint svårare faktiskt. Det går inte att fixa. Men det kanske är någonting med deras system. Alltså, ja. De har ju inte satellitinkopplat grejer på tågen. Som de har allt annat. Jag har inte tänkt på att det var fel för. Men det går ju rätt i vinter. Ja, det gör det ju inte. Fan vad positiv jag har den. Alltså, tänk man eftersöker lite logiskt. Logiskt, ja. Jo, eftersom att... Det är inte säkert att vi inte är nu ska jag sluta liven. Vi kommer gå live igen när vi är i Jönköping, när vi har klivit av. Så.
husk vi då, så ska jag lägga ner ställningjäket. Få plats med den, jag ska knöka ner den. Och så, nu ska vi se. Så har vi fixat med en. Det kommer ju sen. Det här är en våt. Nästa nu sköter oss. Uppehåll i Jönköping. Och här i Jönköping så är det byte för er som ska vidare med Krösa tåg mot Vaggeryd Värnamo. Klockan 10:10. Och det tåget avgår ifrån spår nummer 1. Krösa tåg vidare mot Vaggeryd Värnamo. Klockan 10:10. Avgår ifrån spår nummer 1. Ni kommer att komma in på spår 2B. Så fortsätt framåt i tågets färdriktning så kommer spår nummer 1 på höger sida. Och sen kan jag även informera om att, som en del av er redan har märkt, att klockan ombord på det här tåget går fel. Och då rullar att vi är cirka en timme sena. Men vi är alltså inte sena utan vi är helt enligt våran tidtabell. Så klockan ombord på det här tåget går alltså fel och då tror GPSen att vi är en timme sena. Men det är vi inte utan vi är enligt våran tidtabell. Inte ta med skorna där. Nej, jag ska sitta där. Då är nästa uppehåll i Jönköping. Jag ska bara... Vad ska vi in och köpa? Jag har bilen och vi åker bilen. Här brukar vi åka med bilen. Nej, det är ett fint. Är det ett godståg eller ett passagerartåg? En buss. Ja, vi ska se. Vi ska gå in i tygaffären. Ett fint tåg. Massa tåg. Det här är tändsticksområdet. Det var en gammal fabrik i förr i tiden. Jag har jobbat på Arrengo i Kalmar när de gjorde det. Jag har varit med, vi hade tävlingar för Kalmar gjorde det. Vilken lång tidning, Arrengo. Ja. Jag blev lite besviken så det skulle vara mer om maskinerna. Var försiktiga. Det var inga maskiner. Nej, det var ingenting. Nu ska vi gå. Gabriel, kom nu så går vi.
Var försiktig gubben. Då vänta. Vänta lite. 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 Vänta lite